Ja, Roald Dahls omåttligt populära Häxorna ska ju nu sättas upp för första gången i Sverige med premiär på torsdag på Dramaten. Och det är väldigt roligt, jag har ju redan sagt hej till er lite tidigare i programmet, men det är väldigt roligt att säga hej igen till er. Då har vi Uno, John och Olle. Och Marie, såklart, som är här också. Storhäxan själv. Men först skulle jag vilja höra med er, grabbar. Ni spelar ju en och samma pojke. Ja. Vem är det och vad handlar pjäsen om? Det handlar om... pojken har precis tappat sina föräldrar. De dog i en bilolycka. Och då bor han med sin mormor. Och de ska tillsammans då rädda alla världens barn från häxorna då. Ja. Yes. Du ser lite glad ut över att du får häxa. Jag är glad att få skrämma de här underbara killarna. Ja, men, alltså, häxorna är ju... Alltså, det som är så speciellt med dem, de hatar ju barn. Det är ju en av de grejerna som verkligen liksom utmärker dem. Mm. Och de tycker att barn luktar äckligt. Och liksom... så... Ja. Är det inte lite så här också att... vem som helst kan vara en häxa. Jo, det är exakt det. Man vet ju inte, alltså det är inte det som i sagorna att häxor har långa näsor och vårtor över hela ansiktet, utan så är det inte alls liksom. Nej. Det är mer, de ser ju nästan ut som en helt vanlig kvinna. Ja. Det kan vara vem som helst. Ja, exakt. Verkligen. Det kan vara jag. Men vad är det för kännetecken för en häxa då, enligt Roald Dahl? Det är att de har handskar, för att häxor har alltid klor, utan de har inga naglar. Nej. Så har de peruk, och den här peruken kliar jättemycket då, så att de får jättemycket utslag. Med flintskallar. Ja, och sen har de blått spott. Just det. Och... känns ju som att de ändå går och identifierar ganska ändå. Ja, alltså, men de maskerar ju sig väldigt liksom bra, så det är ju ganska svårt ändå att liksom... du är en häxa. Liksom. Men hur tycker du att det är att spela den här stor superhäxan i Häxorna? Alltså det, vi har otroligt roligt. Vi har otroligt roligt och det är ju kul att... och ta ut alla sina liksom, värsta sidor. Ja, men det är, och samtidigt dölja det. Ja, men att ta ut den vidrigheten, det har man ju. Det har vi. Men man undrar ju, ibland tänker jag så här, jag undrar hur han mådde han när han skrev den här med häxorna. Så det är så, de här häxorna är ju förskräckliga. Och bara tanken på att det potentiellt finns i varenda vuxen människa någon som avskyr barn på det sättet. Man kan ju få vuxenskräck. Ja, men lite så kan jag känna också. Undrar om han kanske var lite arg på vuxna? Ja, men kanske. Kanske. Ja. Men han gör ju en sån fin historia av det på ett sätt att det är mormor som leder pojken har ju förlorat sin mamma och pappa på det värsta, i en bilolycka. Så han är ju i sorg. Ja. Den fantastiska mormor med den enorma fantasin tar ju med pojken på ett äventyr där hon berättar om häxor. Någonting som är ännu värre än det du har råkat ut för. Hon använder fantasin för att bearbeta sorgen. Och därför är ju det lika mycket pojken och mormors fantasi om hur en häxa kan vara, om hur vuxna är. Så det är en fantastisk fantasi, ett fantasiäventyr också. Ja. Nu är du erfaren och har gjort allt möjligt, både på film och på teaterscenen. Och ni har också en del erfarenhet. Berätta vad ni har gjort. Ja, vi alla har hållit på med Billy Elliot på Stadsteatern. Just det. Och sen har jag varit med i en annan musikal på Stadsteatern som heter Fun Home. Ja, och jag har ju varit med i Billy Elliot och så har jag gjort lite andra små roller på Kungliga Operan. Ja. Det lät inte som små roll bara att vara på Kungliga Operan. Ja. Och du har ju också gjort en del. Ja, jag har mest gjort Billy Elliot. Det var gjorde jag nere i Malmö och sen så uppe här i Stockholm. Ja. Vill ni bli skådespelare? Har ni redan bestämt er fast ni är så unga? Det är liksom det här det var inte så självklart. Det var inte utan alltså, det var så kanske. Nej, men alltså, jag vill i alla fall hålla på med den här liksom, med just det här, med kanske lite så här annorlunda. Jag vill någonting med liksom teater och skådespeleri vill jag liksom hålla på med, tror jag. Ja, men alltså, jag älskar ju teater överhuvudtaget. Och sen gillar jag också jättemycket att sjunga.
Och då tycker jag det här med musikal blir en väldigt bra liksom, kombination. Mm. Och, alltså det, det hade jag väldigt gärna hållit på med. Liksom. Ja, ni har ju varit bra. Men är det inte, jag tänker så här, finns det, nu när ni ska till exempel ha premiär på torsdag på Dramaten, finns det liksom inte, blir ni inte rädda, nervösa? Alltså lite kanske man blir, men inte jätte så här. Alltså man känner ju så här, om man säger kanske någon liten replik fel, alltså det gör ju inte någonting egentligen. Nej. Så mycket eftersom att det är ingen annan som sitter och kan hela tiden. Nej, liksom. Det är ingen som kan säga app, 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 app. Nej. Där skulle jag vara. Men alltså, och det är de, alltså man, jag känner ändå samma sak, att man glömmer bort det här att och gud vad många det är som kollar, det får inte gå fel, för det är, alltså man har den här, alltså man tycker det är så roligt. Så jag liksom, man glömmer bort det ganska enkelt. Eller är det bara jag? Nej, men jag håller med. Eller är det bara jag? Why me? Marie, hur är det för dig att liksom möta de här tre som nu spelar en roll i för sig? Men det här liksom unga, entusiastiska glädjen på scenen. Ja, men vi har så kul ihop. Det är så smittande. Mm. Och vi blir liksom, man tänker inte på åldern. Den försvinner. Det är helt fantastiskt att vara på jobbet, och vi har liksom en skillnad på allt ifrån 11 år till 70 år i vår ensemble, och vi blir ju jämlika och har så kul ihop, så vi är verkligen en ensemble nu. Häxorna, som alltså sätts upp för första gången i Sverige på en scen på Dramaten med premiär på torsdag den 18. Vem är det som spelar själva premiären? Det är jag. Okej. Okay. Då är det du som får min största spark i baken till att börja med. Ja, tack. Stort tack för att ni kom allihopa. Tack för att vi fick vara här. Tack snälla.